gärna haft det. Eller har. Jag tror att jag är
fel första. Det är bra, det är bra, det gör inget, det gör inget. Det är alltid bra BSK. Grym! Fortsätt där. Det går upp. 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 Kan släppa bollen. Du kan släppa bollen. Det är inte din. Där nere ska jag vara. Det är bra.
Mikael. Thank you.
Ända ut. Ja, men, det är en ramp, bara borta. Ja, det är på väg. Grymt om mitten! Jag får nu visa! Jag vill lämna mycket bra! Yeah!
Bra DSK! Jag har inte fått det.
Kom bakom så kan jag passa dig. Jag kommer
Christian kommer! Oh,
Sunda! Just det, hej, hej. Ja. Var nog 13. Okej. Nej, det är min sak. Vad då, offside? Alltså han var... Backen var bakom honom. Bra Simon! Här uppe, Elmo, här! Elmo! Ja, här uppe! Ungefär halva, plus tillägg! Men nu! Ja! Mycket bra! Kör jag! Hallå! Nej, det där är okej! Bra, bra, bra! Det är bara för Sollentuna det är inte okej! Kom igen i BSK! Heja! Bra killar!
Thank you.
Passar det inte på Sollentuna? Jobba för varandra nu!